och kulturen. Ja. Var kommer du ifrån? Var det kommer ifrån? Jag är ju själv musiker i grunden, läste musikvetenskap, magister, examen i musikvetenskap och så. Så att jag har ett konstnärligt förflutet innan jag blev politiker. Hur stor del av ditt politiska dagliga liv skulle du säga ägnar åt kulturfrågorna? I princip allt. Det är ju så att vi är väldigt fokuserade i våra egna utskott. Eftersom jag sitter i kulturutskottet är det ju helt och fullt kulturpolitik egentligen jag sysslar med. Även om man naturligtvis måste ta ansvar för andra frågor också i riksdagsarbetet. Får ni gehör, tycker du, i den övriga politiken? Vi får ibland höra att det är väldigt svårt att få gehör för kulturpolitiken. Jag tycker tvärtom att vi har lyckats väldigt väl den här mandatperioden att föra upp kulturpolitiken högre på dagordningen och få gehör för många av våra frågor. Ann-Kristin nämnde ju konstnärsnämndens inkomstrapport och just den här, att den visar då att en stor del av konstnärerna som kommer från social bakgrund där föräldrarna har en högskoleutbildning. Vilka konsekvenser för demokratin och mångfalden, vad blir konsekvenserna om den här socioekonomiska bakgrunden är avgörande för om man ska våga ge sig in på ett konstnärsyrke? Det är ju två olika sorts konsekvenser. Den mest uppenbara är ju konsekvensen för den enskilda individen. Och en övergripande politisk målsättning vi har är att alla människor ska kunna förverkliga sina egna intressen utifrån den man själv är och då inte begränsas utifrån en socioekonomisk bakgrund, var man kommer ifrån, härkomst och så. Och det begränsas man ju helt klart om det är så att man inte kan verka inom konsten utan att ha en tryggare ekonomi på ett annat sätt. Men sen det som du är inne på, att det här får ju också konsekvenser för samhället. Det är inte bara negativt för individen utan det blir negativt för samhället också eftersom det blir så oerhört många perspektiv som då aldrig kommer fram. Ja, vi kommer komma lite mer in på det där, vad det får för vad man kan göra åt det. Ja men absolut, och sen där politiken kommer in, vad man kan göra åt den här problematiska situationen. Och om jag då får börja med tre motioner som jag själv har lagt och prata om dem, så en motion att jag vill se till att följerätten som finns alltid ska tillämpas. Vi vet ju nu att så tyvärr inte är fallet. Här finns redan en färdig utredning som visar hur man kan gå vidare. Och jag förstår, ligger det här på justitiedepartementet och det enda som har gjort att den inte kommer fram egentligen är att man är så överlastad av andra mer akuta frågor. Så det finns liksom inget principiellt politiskt motstånd till att få fram en proposition här, utan att det är andra frågor som har tagit upp justitiedepartementets tid. Men jag tror att framöver så kommer det komma en proposition här i enlighet med utredningen. Sen en annan motion som jag har lagt nu handlar om att få till stånd en konstnärsfond på samma sätt som i Norge. Och det är faktiskt 20 år sedan jag först formulerade det här i en motion i riksdagen, men då inte som riksdagsledamot själv, utan jag var politisk sekreterare åt Eva Larsson som satt i kulturutskottet för mig för Miljöpartiet. Det vi då i den motionen lyft fram just att vi ville skapa en sån konstnärsfond. Och nu finns det ju utifrån det en utredning här också som är klar, så att det skulle vara möjligt att gå vidare med en proposition. Jag tycker tanken är väldigt tilltalande. För er som inte känner till hur det fungerar så handlar det egentligen om att föra över resurser mellan generationer, solidaritet över generationsgränser. Vi vet att många konstverk blir oerhört dyra efter konstnärens död, och det är andra då som tjänar pengar på den, och framförallt konsthandeln som tjänar pengar på tidigare konstnärers verk. Tanken då i motionen är att när upphovsrätten för de här konstverken har gått ut, så ska man istället tillföra en del av försäljningen med en andra hand till en fond som sen kan delas ut till samtidskonstnärer. Så på så sätt skapa förutsättningar att äldre tiders mästare betalar samtidskonstnärers verksamhet. Och de i sin tur då kommer framöver betala framtidens samtidskonstnärer. Så jag tycker på det sättet är en oerhört tilltalande tanke. Och det här tror jag är också någonting som konsthandeln skulle gynnas av på sikt. Det är klart att de då spontant kan tycka att ja, men det här innebär lite mindre intäkter för deras andrahandsförsäljning. Det trycker ju förekomsten av konst också i framtiden. Så att även kan konsthandeln skulle gynnas av det. Sen den tredje motionen här som jag har lagt handlar om att konstnärsstipendier ska vara pensionsgrundande. Jag tycker det är helt självklart, om man avsätter arbetstid utifrån stipendier man har fått, så ska man inte drabbas i slutändan när man går i pension med en lägre pension, utan det måste vara pensionsgrundande helt fullt.
Men det här är ju saker då som inte har genomförts än. Men jag kan väl också passa på att peka på en del saker som har hänt och händer. Och en sån sak är att bild- och formkonsten nu förs in i kultursamverkansmodellen. Oerhört positivt, som jag tror kommer få konsekvenser att, på det sättet att min, i de regionala kulturplanerna kommer utgå från att MU-avtalet alltid ska tillämpas runt om i hela landet. Och även att förhoppningsvis att 1%-målet kommer föras in i de regionala kulturplanerna. Och där blir det ju oerhört mycket resurser då som kan gå till konstnärlig utsmyckning. Och man får 1% vid alla offentliga investeringar att faktiskt gå till konstnärlig utsmyckning. Mm. Jag tar bara en så snabb sak. Just kring Myndigheten för kulturanalys har ju pekat på att det är ganska trögt, liksom, kultursamverkansmodellen och hur pengarna fördelas, att de går i samma banor. Men om man då ska få det mer till bild- och formområdet, tror vi att man behöver göra någon insats där? Man behöver, kan man göra någonting för att säkerställa att öronmärka pengarna? Vore det möjligt? Problemet är egentligen att det är för lite resurser in i samverkansmodellen. Och det har varit så att de tillskott som har kommit, de har med nödvändighet gått till de institutioner som man har ansvar för i regionerna. Och trots att man har goda intentioner och vill utveckla verksamheten, har det varit svårt att göra det när man inte fått tillskott med resurser. Mm. Här har vi ju i år för första gången ökat de statliga bidragen i kultursamverkansmodellen. Första gången tagit ett större ansvar också för kultursamverkansmodellen från riksdag och regering. Det måste vi fortsätta att göra. Så jag ser framför mig att vi kan fortsätta att öka anslaget från riksdagen till kultursamverkansmodellen. Och det är helt nödvändigt för att man ska kunna utveckla också bild- och formkonsten inom samverkansmodellen. Mm. Du har ju pekat på både de här motionerna och det här med kultursamverkansmodellen som vi alla tycker är bra saker. Och hoppas att de här motionerna kommer gå igenom så småningom. Och vi hoppas också på kultursamverkansmodellen, att det ska ha betydelse här nu. Men vi har ju en paradox i samhället. Vi ser ett jättestort intresse för konst. Och det är faktiskt ett ökande intresse för konsten. Det är över 7 miljoner besök på våra konstmuseer och gallerier och konsthallar. Det finns även stort medialt intresse. Och man skulle ju kunna tro att det här skulle göra att konstnärerna skulle kunna få lättare att leva på sin konst. Men det ser vi ju tyvärr inte, utan det har ju snarare blivit svårare. Och vi ser ju också, för du pratar här om kultursamverkansmodellen och man skjuter till pengar, men vi ser att institutionerna faktiskt inte prioriterar konstnärernas ersättningar, som vi tror är en viktig del. Men vad skulle konstnärernas medelinkomst, den här siffran har du hört förut, men den ligger på 13 000 kronor i månaden och det svenska i genomsnitt är 26 000 kronor. Så vad skulle du vilja liksom pinpointa så här, det här är det beror på? Hur ska, för det här är en struktur som vi har sett väldigt, väldigt länge nu. Mm. Och vi har egentligen inte, vi har fått upp frågorna på bordet och många pratar om MU-avtalet, men vi ser ingen reell förändring för konstnärerna. Vad tror du att det beror på? Det är många saker som måste till och jag har ju pekat på några saker som jag hoppas kommer till framöver. Men just det att vi har fått in bild- och formkonsten i kultursamverkansmodellen, det tror jag på något sätt är en nyckel till att man tar det perspektivet runt om i landet. Att alla regioner ser att man faktiskt måste arbeta med bild- och formkonsten också. Så att det är liksom första steget. Men vi får ju följa upp här att man verkligen tar det med avtalet på allvar. Sen är det ju så att även om det första steget naturligtvis är att alla ska tillämpa MU-avtalet, så är visningsersättningen fortfarande för låg. Mm. Här har vi fått också ett genombrott i budgeten med 4 miljoner mer till visningsersättningen. Men det måste ju vara så att visningsersättningen fortsätter att höjas, inte minst i takt med index. Så. Mm. Vi har ju tidigare från Miljöpartiets sida pekat både på att visningsersättningen var för låg och att biblioteksersättningen var för låg. Och vi har kommit längre vad gäller biblioteksersättningen. Nu har vi fått upp ersättningsmålen och jag hoppas vi får det på. Skulle du se att den ska nå samma nivå som biblioteksersättningen? Ja, det ska ju vara likvärda villkor för konstnärer på alla områden, absolut. Det ska det vara. Om man får flika in nytt eller ett intressant grepp att titta på framöver är det att inrätta någon sorts bildkonstallians på samma sätt som vi har ordnat det för scenkonsten med scenkonstallianserna. Miljöpartiet genomförde för 2 år sedan ett stort arbete när vi hade dialog med olika konstnärsgrupper. Det kom ju upp som en av de riktigt stora frågorna där. Ett sätt att lösa situationen när man går från att ha mycket arbete till situationer med mindre arbete och få en jämn ekonomisk inkomst över tid, så att lösa det med en bildkonstallians också. Skulle man då kunna jämställa ett arbete för en konstnär vid en konsthall med att producera en utställning, hänga en utställning, med att vara anställd vid en teater, som man faktiskt har
man kan ha ansetts arbetat här då i 6 månader. Och då ska man kunna komma in i en sån. Nej, men absolut, man måste kunna hitta en sån lösning och se att man arbetar ju hela tiden även om man har sina utställningar bara vid begränsade tillfällen. Så. Mm. De här 4 miljonerna som du nämnde, ökningen till IV-ersättningen, det var ju en av de sakerna som nämndes i regeringens handlingsplan för bild- och formkonsten som kom i november. Den, syftet med den var att förbättra bild- och formkonstnärernas villkor, men vi kände att, den var, att det saknades liksom konkreta satsningar. Och att vi såg inte riktigt hur de här förslagen skulle verkligen i, rent konkret kunna förbättra villkoren. Men hur kände du? Vad såg du? Det stora som ligger där är ju den kommande utredningen som på något sätt måste ta ett större perspektiv. Men det har ju varit vissa framsteg. De här 4 miljonerna är ett och samverkansmodellen ett annat och så. Mm. Men det är klart att förhoppningarna som fanns inför det steget utifrån att Kulturdepartementet aviserat att det skulle komma var långt mycket större. Mm. Och att tyngdpunkten ligger i den utredning som sitter nu kanske uppfattas som en besvikelse. Men vi får hoppas att den utredningen utmynnar i ett större grepp på frågorna. Men sen finns det ju andra saker som har funnits på plats även innan det här presenterades. Konsthänder till exempel som vi hade i budgeten redan förra året och som finns nu och så. Så att det är ju faktiskt så att vi har olika sådana specifika insatser som stärker bildkonsten och på ett sätt också som gör att det kommer människor till glädje runt om i landet med bättre livsmiljö. Vi har ju faktiskt då dessvärre sett hur just finansieringen till bild- och formkonsten har urholkats. Så det är därför också som vi blev besvikna. När vi är ju för förstås att den här breda utredningen, den har ju KLYS äskat länge. Mm. Men vi, och bild- och formkonstnärernas vägnar blev vi ju besvikna att vi inte fick se en speciell satsning. Och i förrgår så kom ju vårbudgeten och där såg man ju ingen sån specialsatsning, vilket kanske inte heller var riktigt förväntat, men vi har en budget kvar då och hoppas på den här regeringen som ju faktiskt direkt när den blev vald, kulturministern sa att det här skulle prioriteras. Vad tror du om satsningar i höstens budget på just bild- och formkonsten? Ja, jag ser framför mig att det kan komma ytterligare saker i hösten. Att det inte kom något nu i vårändringsbudgeten är inte så konstigt. En vårändringsbudget hanterar ju bara frågor som inte gick att förutse när vi klubbade årets budget i december. Så att det är ju svårt att argumentera från vårt håll då som kulturpolitiker att det inte hade gått att förutse de här sakerna. Utan det är ju liksom bara saker som bara är akuta som hanteras i vårändringsbudgeten. Och kulturområdet är ju väldigt lite då som justeras i vårändringsbudgeten. Men vi har ju ett omtag ju... Ja, visningsersättningen säger ju att det måste upp mer, men samverkansmodellen också. Där måste vi se till att fortsätta stärka riksdagen och regeringens insatser. Finansiering av MU? Pengar med avtalet? Möjligtvis, men det, det här är ju hela tiden dragkamp mot andra politikområden och som ni kommer att höra är vi rätt så överens inom kulturutskottet kring de här satsningarna. Vi vill se mer resurser så, men det är hela tiden en kamp mot andra. Hur gör ni då när ni då är överens för att övertyga de andra? Ja, har vi en politisk enighet inom kulturutskottet för en fråga så kan det nog vara större chans att faktiskt få loss resurser, men det är ju liksom kamp som förs gentemot Finansdepartementet i slutändan, för trots att det är så rikets budget måste gå ihop och då även om vi ser behov hos oss så måste det vägas mot behov som finns i andra områden. Det är faktiskt så att skola och vård och omsorg och så vidare också behöver resursförstärkningar. Du har varit inne på väldigt mycket av våra frågor här, så att jag tänker nästan om tiden går så vi kanske ska hoppa till gestaltad livsmiljö. Om du, Katarina, vill ta... Inte bara ja- och nej-frågor, eller? Jag tror att vi hoppar över ja- och nej-frågorna, för du har redan svarat på alla våra ja- och nej-frågor. Annars skulle du ha fått skylla där och hålla upp ja- och nej. Ja, jag hoppas att jag svarar tidigt då. Vad var det? Det var ja till ökade satsningar i budgeten. Ja, det var det. Det är nästa inlogga. Visningsersättningen trodde du på, avtalsfinansieringar, de här dina motioner vet vi förstås att du står bakom. Just det, vi tar den här. Det här är en ja- och nej-fråga eftersom du var inne på konstnärsfonden. Kommer du fortsätta jobba för den under höstbudgeten? Absolut, det är helt klart en av mina hjärtefrågor eftersom jag har drivit i 20 år så ska det förverkligas någon gång. Ja.
Du slipper med ja och nej då. Du har ju, vi ska höra dina kollegor sen om dem. För då ser vi ju sen den här enigheten. Ja. Det är den vi hoppas på. Ja. Och så ska vi göra allt vi kan för att hjälpa er då. Jo, den offentliga konsten vill vi bara prata lite om också. Och det är ju en av de mest lättillgängliga konstarter vi faktiskt har. Som gör att folk möter konst i sin vardag. Och även barn som inte har föräldrar som tar med dem på en konstutställning möter konsten. Så det är en otroligt demokratisk konstform. Har du något att säga i stort om konstnärliga gestaltningar? Vad är din kommentar kring dem i samhället? Det jag vet är att livsmiljön måste ju vara inspirerande för att vi människor ska må bra. Så det här är ju inte bara konstnärs politik, utan det här handlar ju om en politik för att människor överlag i samhället ska må bra med trivsamma miljöer. Och där konsthänder som jag nämnde är ju ett sätt att stärka det i förortsområden och så, områden som kanske har varit eftersatta vad gäller utsmyckning och så i offentliga rummet. 1%-regeln är också någonting som kommer in här. När man bygger nytt så ska vi se till att också ha konstnärliga perspektiv och avsätta ordentligt med resurser för att skapa bra livsförutsättningar. Jag brukar säga att det skriks ju så mycket nu, man måste ha fler bostäder, lösa bostadsbristen. Självklart måste vi ha fler bostäder, men vi måste ha bra bostäder också. Det får inte gå så snabbt så att man bygger upp miljöer som i slutändan är destruktiva för människor. Vi måste se till att verkligen bygga de här positiva bostadsmiljöerna nu. I höst så kommer riksdagen få ta ställning till regeringens förslag om en politik för gestaltad livsmiljö. Ja. Det har varit en utredning som har lagt förslag där. Men i den fanns faktiskt inte den offentliga konsten med, något som vi har påpekat faktiskt ända sedan den påbörjades. Anser du att konstnärliga gestaltningar ska vara en del av politiken för absolut, och det tycker jag ligger lite i det jag sa innan. Så jag hoppas att vi kan få in det nu när det kommer. För det här är något som vi påpekar, och Statens konsten påpekar att det måste komma in i den politiken. Här, så det hoppas vi på. Och då tycker du också att 1%-regeln skulle integreras i den politiken? Absolut, jag tycker också att man ska hantera den på ett flexibelt sätt. Så att det inte blir så, om man gör något stort projekt, det genererar väldigt mycket, för när man då är 1%-regeln kan man få väldigt mycket resurser till konst. Men att låsa in den i projekt där det inte kommer alla till del kan vara olyckligt. Och jag tänker här på riksdagen. När riksdagen byggdes om här för att anpassas till enkammarsystemet, det stod klart i början av 80-talet, så följde man ju naturligtvis 1%-regeln. Det blev väldigt, väldigt mycket konst i riksdagen, men i miljöer då som inte kommer så jättemånga människor till del. En del av de resurserna kanske man kunde ha avsatt till mer offentlig konst där det hade nått fler människor. Så att jag vill både att man följer 1%-regeln, men att man också har en mer flexibel tolkning. Så att man inte låser in de här resurserna så att det bara kommer ett begränsat antal människor till det. Men många kommuner och landsting har ju 1%-regeln och har antagit den som regel eller rekommendation. Men staten har faktiskt inte 1%-regeln. Tycker du att staten borde ha det? Ja, det tycker jag. Det måste tillämpas på statsnivå i alla sammanhang, helt klart. Och då gäller det även de här, ett direktiv för statliga bolag, det tror jag också på. Att man ska, för just nu har man ingen instruktion om, olika bolagen har ingen instruktion hur de skulle använda det. Så det tror jag också på. Och sen finns det ytterligare en sak apropå 1%-regeln, och det är Göteborgs stad som exempel. Där har de privata exploatörer i Fomark, så ska de också använda procentregeln. Vad tror du om det som ett, att införa det över hela landet? Det man kan göra är att markupplåtelse, ställa krav på privata aktörer att ska ni bygga här så ska ni följa 1%-regeln. Och det tror du också på? Det är absolut, det är någonting att tillämpa. Och det var ju ett helt gäng förslag för gestalten, offentlig gestaltning, som ni faktiskt då sa ja på allihopa. Ja, det är intressant. Och nu så börjar ju arbetet med att formulera en kulturpolitik inför valet 2018. Så vilka, nu har ju du lyft ett antal frågor, jag antar att det är dem. Är det någon som du särskilt vill av de här frågorna som du säger att det här vill jag lyfta in i? Det beror ju på vad vi lyckas genomföra nu, sista året här. Ja. Det som vi inte lyckats nu under den här mandatperioden, det kommer vi naturligtvis in för arbetet framöver. Det är de frågorna som du har lyft här som är era, det som du vill arbeta för. Ja, jag har fått med det mesta nu som är aktuellt. Är det något ytterligare som du inte smaka på sådana här? Så om du var kulturminister nu då? Imorgon? Ja, eller det efter valet? Måste jag aldrig fortsätta vara. Det är imorgon och även efter valet. Så. Men vad skulle du göra då om du blev kulturminister? Ja, jag
låter Alice vara kulturminister med fortsättningsvis här. Nej. Ja, men varmt tack. Så, jag önskar dig lycka till. Tackar. Ja. Tack. Och då har vi Roland som också ska få en mikrofon.